Välkomna till Thrive! Hashtag 4! Gott! Vi är precis där vi var förut i editorn. Det finns lite olika saker där som jag inte riktigt har provat. Symmetry till exempel. Symmetri. Och så här kan man bygga och det är jättekult. Wow. Ja, men i alla fall. Här så finns det ganska mycket grejer. Jag har även sett den här som gör mer glukos. Och den här. Men i det här avsnittet så ska vi försöka få det här Toxin Vakalao. Som ni ser här så gör den luft och ATP till Oxytoxy. Och det kostar 70 mutation points. Så därför så behöver vi gå in i editorn en gång till. Jag har... Det har gått lite bättre för oss i den här gången. 230 stycken gubbar som jag finns det. Någonstans ute i världen. Här finns det ganska jäkligt mycket saker. För att det är sådana som dör här. Då får vi försöka att överleva. Jag har även, eller jag har inte fått reda på det, men jag tror att det är så att om man lägger till Fragellum och man har Oxytoxy så blir man jättefarlig. Då blir Fragellum en liksom, man blir som en manet med små stränger och allt sånt. Så i alla fall, om ni ser att jag växer lite så är det för att jag växer. Och det tar det lite mer ATP. Så det är därför ATP:n inte alltid är på 100. Det är när de här... hur mycket jag kan hålla i de här... Jäklar vad mycket det är många som dör. Men i alla fall. Om de här går upp så är det för att man har växt lite. Och när man växer så... får man mer plats och hålla grejer. Som sagt. Typ 100 gånger. Och. Sen så tar man mer ATP. Det är därför man inte kan hålla. Allting samtidigt. Allting bra. Hela tiden. Men i alla fall. Egentligen av att bara stå här så får jag typ allt. Oj. Där har vi någon farlig cell. Kan zooma ut lite. Så ser vi att det är sådana. Editorn. Ja, men i alla fall. Då har vi den här. Toxic Vakalao. Toxin Vakalao. Den ska man sätta längst fram. För att det är den som kommer skjuta ut. Så då ploppar man ner den. Och sen så har man 30 mutation points kvar. Och med dem kan man lägga till en till cytoplasm. Den kan vi lägga till där för att snygghetens skull. Appearance, behavior, de två gör, de finns inte riktigt än, så det är väldigt synd. Vi får hoppas att de lägger till det ganska snart. Om man trycker på nu så försvinner allting, men man kan bara trycka på den om man gör något misstag så man trycker på den. Men finish, i alla fall. Nu ser ni att jag får lite oxytoxy här. Det är ju på grund av att om jag trycker på E nu så skjuter jag en liten sån. Tyvärr så träffar andra celler alltid. Och det är ju lite sådär. Men i alla fall, de där små sakerna får skydda mig från att bli dödad. Men ja, vi kommer bygga upp vår lilla oxytoxymätare här. Och ju mer oxytoxy man har, desto bättre. Jag skjuter lite på honom här. De har också sådana här oxytoxy-grejer. De har ju slut på ATP, så det är därför de tar skada just nu. Man kan skjuta lite mer. Det är bra. Oh, gud vad de dör. Får akta sig lite för dem. Träffar jag nästan inte. Lite sniper duel.
Gud, vad det är svårt att träffa dem. Men ja, han dog. Vad bra. Då kan vi gå ner och ta alla hans fosfits. Alla hans värdefulla ägodelar. Och saker som han var gjord av. Nu ska vi äta honom. Det låter kanske lite ont. När man säger att jag ska äta honom. Egentligen så här uppe är... jag har flyttat på den för att det egentligen inte finns så mycket att se där uppe. Ni kanske inte ser population. Kanske inte gör, nej. Den är 260 just nu i alla fall. Så att ni vet det. Men som ni ser så går ATP:n ner när jag går. Det gör den inte ifall man inte gör det. Det är i alla fall. Phosphates gör random mutations. Alltså det muterar en helt random. Så att som ni ser så har jag två sådana där oxytoxigörare. Det var för att jag gick igenom så mycket phosphates. Så att det blev så. Men ja. Vad har vi mer här i vårt lilla spel? Bacalao finns ju. Så kan man ha mer saker. Och den här gör glukos. Den här gör glukos. Kan vi lägga till såna? I alla fall. Det här kommer bli det sista avsnittet. För den här serien. Eller i alla fall för den här säsongen. När det kommer mer uppdateringar så ska jag komma tillbaka till Thrive. Ni får påminna mig om jag inte gör det. Men i alla fall. Fragellum har vi ju inte riktigt lekt med än. Så det ska vi försöka göra lite. Den gör bara så att speeden går upp. Man blir fortare. Man blir fortare. Man blir snabbare blir man. Så jag gör så där. Så har vi en Fragellum. Den här kommer göra så att vi kan skada andra celler. 290 är population på nu. Så om man går in med skärten i andra celler. Fast den här har ju... Fast den här är ingen toxin. Så jag tror att den här är helt ofarlig. Troligen. Ja, det är den. Vi är ju dock inte helt ofarliga. Så därför så kan vi göra så här. Eller inte. Då får vi väl bara skjuta lite på den. Okej, vi kanske var lite farliga. Här har vi jättemycket saker. Glukos och ammonia och gud vet vad. Det är här är det jätterikt med mineraler och ämnen och allt sånt. Det är jättebra. Jag skulle bara vilja säga förlåt för att jag inte har lagt ut på så ganska länge. Jag har gråtit lite över min dåliga dator. Och jag har även ganska mycket gråtit över min dåliga dator. Om ni inte visste det så spelade jag in på en laptop. Inte världens bästa dator. Men vi tar ingen skada. Nej. Jag får försöka att skaffa någon bättre dator. Men den fungerar för Thrive. Så någon ny serie kanske kommer komma. Jag vet inte riktigt när. Men någon ny serie kommer att komma i alla fall. Det kan jag lova er. Men alldeles strax så ska vi avsluta denna episod. Som ni ser så har jag två Fragellum nu. Så att vi får... Det blir lite konstigare random mutations. Men i alla fall, jag kommer säkert fortsätta med Thrive. Och inte bara göra såna här små videos, serievideos. Utan jag ska börja med att göra lite större videos. Som typ att jag bygger igenom hela allt här. Genom hela allt sånt med cytoplasm. Men i alla fall. Steg, det finns inte några fler steg än det här. Så därför så finns det inget mer på Thrive än så länge. Det kommer komma mer till Thrive.
Men om man gör så där och lägger till en till sån där så kommer vi få mer ATP. Och det... Då mår vi jättebra. Så nu behöver vi i princip en levande pistol. Men i alla fall... Jag hade tänkt att avsluta den episod här. Ni får i alla fall lämna en kommentar om ni verkligen vill att jag ska fortsätta med den här serien. Om ni vill att jag ska göra mer Let's Play-videos. Så vi avslutar denna serie med att döda en liten cell. Gamla goda tiderna. Kommer ni ihåg då, då när vi alltid dog, bara hela tiden? Kunde inte leva en enda sekund. Nu går vi runt och mördar alla istället. It's kill or be killed. Som de säger i Undertale. Det är ett dödsspel. Ja. Går runt och skjuter ihjäl massa med celler. Bra. Men då säger vi så för det här avsnittet. Lämna en kommentar, lämna en like, prenumerera och så ses vi i något annat, någonting annat. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Men hejdå!